Hej, jag heter Erik och det här är nyheterna vi snackas om idag. Nu kan ni läsa tredje delen av Nyhet 24 stora kartläggning av nazismen i Sverige. Vi har tagit reda på de svenska rörelsernas kopplingar till andra fascistiska grupper i hela Europa. Ett hjärtevärmande brev från en morfar i USA gör succé på nätet. Bakgrunden är att hans dotter övergett sin son för att sonen kommit ut som homosexuell. Och i brevet förklarar morfar att han i sin tur väljer att överge dottern för att hon är, citat, hjärtlös. I måndag sparkade Elfsborg-tränaren Jörgen Lennartsson. Ersättare blir tidigare landslagsstjärnan Claes Ingesson och nu hyllas han av lagets största stjärna, Anders Svensson. Svensson menar att laget saknat energi och att han tror att Ingesson är perfekt för nya jobbet. Stjärnan Miley Cyrus jämförde sig nyligen med sångerskan Sinead O'Connor, men O'Connor ser inga likheter dem emellan. I ett öppet brev till 20-åringen skriver O'Connor att hon jämför Cyrus med prostitution. På Nyhet 24 kan du läsa hela O'Connors brev till stjärnan. Det var dagens rubriker. Scrolla ner för att läsa mer.